Hej, jag heter Petra Myrman och jag är handledare på IOM:s ledarprogram. Jag är också certifierad handledare i Försvarshögskolans koncept utvecklande ledarskap. Och det är den modell som forskningen har visat lämpar sig bäst att leda 80- och 90-talister. Jag tror att du inte bara kommer att utveckla ditt ledarskap om du går det här programmet, utan också stärka dina relationer både på jobbet och privat. Jag hoppas vi ses. Välkommen till IOM.